det Doofenshmirtz tuff tuff? Nej, det är det inte! Alla ni kommer komma sent till era jobb och få sparken! Åh, Nebjörn Perry, hallå! Kommer du hit för att se min nya hobby? Skalenliga modeller av riktiga järnvägar, vagnhallar. Titta, till och med skalenligt skräp. Skamligt. Min pappa köpte ett till mig när jag var liten unding, men vet du, han... Lät mig aldrig köra den. Pappa, får jag lägga med min tåg nu? Nej! Nu när jag är gammal nog att köpa ett eget blir jag besviken på den schabbiga kvaliteten på de billiga modellreplikorna. Så därför tänker jag resa jorden runt och krympa världens största arkitektoniska skatter och sätta dem vid min järnväg. Ser du? Skrympinatorstrålen är typ att krympa och i kartongen ska jag lägga alla krympta skatter. Och den här bikarbonaten är mot min åksjuka. Första stopp, Kairo, Egypten! Fällhåll! Första stoppet på vår shoppingrunda! Vet du, jag har alltid gillat Sphinxen. Jag menar, vad är det? En man, en katt, en kattman? Det kvittar! Där fick jag dig! Och på med min krympinatorstråle och... Nu är den min! Där är den! Perfekt, titta på detaljerna! Så, du vet vad man säger! Ank, om du gillar ondska! Okej, nu har vi den enorma kinesiska muren och ursäkta mig, jag menar den lilla kinesiska muren och lille ben och den lilla lutande tornet i Pisa och Roms Colosseum. Colosseum, Colli, jag får fundera på det. Det kvittar för sist men inte minst. Pashmaliten, haha, oh, den var bra. Tillbaka till trestadsområdet och låt det roliga börja. Vänta, varför gör du så? Åh nej, mitt Eiffeltorn! Så! Åh, oh, du, Nebjörn Perry, jag räddade gaffeltornet! Nej, Nebjörn Perry, skjut inte ett och sex! Åh, nu har jag krympt! Vad var det? Jag tror det var min mage. Jag sa ju att jag var hungrig. För mer av sånt här, titta på Disney Channel.